där över curbsen Dahlgren, och så ger han Kristoffersson en knuff. Ja, den har jag väntat på. Han har varit nära den några gånger. Och sedan är det vi som är utanför banan. Oj! Ekblom! Aj! Fram! Vad händer? Ledaren kör av på baksidan. All snabba vänstern in i höger. Någonting händer. Fredrik Ekblom som har varit i ledningen fram till det här läget med 6 varv kvar. Och så händer något. Johan Kristoffersson och Dahlgren nu ensamma där framme. Ah, vi får nog tro på punktering där också, Stefan. Svänger ingenting där. Han går bara rakt fram. Tekniskt fel eller punktering. Det misstaget gör förstås inte Fredrik Ekblom. Aj, aj, aj. Inte bra för mästerskapet för Fredrik Ekbloms del. Men däremot för den här mannen, Dahlgren, vinstlott. Inte alls så hårt smäll heller på Fredrik Ekblom. Han gick lite snett in i stängslet eller vad det nu var han slog i där. Till skillnad mot Strandberg som bara hade precis rakt in. Ja, en liknande situation. Ja. Så man kan misstänka punkteringar också. Ja, lite oroväckande måste jag faktiskt säga att det blir punktering så där snabbt. Om det är en tillfällighet de här gångerna med Strandberg i bild här som ni kommer ihåg från andra heatet. Och Ekblom nu. Ja, det känns inte bra. Om inte det har sin förklaring att han har på någonting. Vi ser det svänger ingenting för Ekblom. Svårt att se vänster fram för det där punkteringen är i så fall. Tur i oturen att det går lite snett in där så ni ser att den studsar ut igen och kraften blir liksom inte tvärstopp. Ja, jag som hoppades på en bra semester, Ekblom. Ja, det blev det inte. Jag hade möjlighet att krympa avståndet till Dahlgren. 4 poäng så var läget när han var i ledningen och med Dahlgren 3. Nu blir det någonting helt annat. Nu Dahlgren